Vi hann precis titta ut, sen hörde vi egentligen bara bam, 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 bam. Ja, för det här är väl ett internationellt språk. Jag ger mig. Vad händer med förtroendet för polisen om de ljuger? Det känns ju overkligt. Han blir skjuten av någon som han ska kunna liksom vända sig till. Kalla fakta. Start tisdag 6 december i TV4.